gud, jag har så jävla ful hårdag idag alltså. Alltså. Oj. Jag är ju lite mindre än du. Så jävla som att jag är ett jävla fett. Men jag är ju mindre. Alltså jag är ju mindre. Nog om våra drömmar, nu går vi vidare till titta drömmarna. Nog, vad ska jag göra då? Nog om våra drömmar. Nog.